Bortsett du fortfarande då? Va? Ja. Ja. Ja, ja. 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 Vem kommer det där? Det då. Ja, men nu det får ju bra. Hur är det med Anja? Vann hon? Ja, vann hon. Ja, hon är en 10-0. Hon har haft en extra timme på surren på slutet. Han bara, fick hon guld. Nicolina spelar in, va? Ja. Kom igen, Eva! Bra, Eva! Kom igen! Stajt! Bra. Bra, bra! Bra, bra! Med! Bra! Bra, Eva! Bra! Du får hjärtat! Inte två! Marka! Kom igen nu! Rena tekniken, rena tekniken! På nu! Oj! Kom igen nu! Det är bra, Eva! Låt henne komma, låt henne komma! Bra! Varför fick hon en varning? Bra! Vad vi vinner! Bra! Hela foten på, vrid och spänn benet! Så ja! Kom igen nu! Kom igen nu! Kom igen nu! Grattis! Du får inte darra! Bra det var! Bra Eva! Ja, jag har inte sett slutet, men det är bra! Såja! Upp med foten! Där! Ja, det är bra Eva! Kan du ta det piano? Ja, det är fint! Backa! Backa nu, backa!